Björn Westerholm, det väntar ett riktigt hett Stockholmsderby på söndag. AIK mot Djurgården på Friends Arena. Om vi bara tittar tillbaka till gårdagen så spelade AIK en cupmatch som kanske kändes lite påverkad av det som komma skall på söndag. Så är det. Det är omöjligt, även hur professionell man än vill vara, att slita sig från tanken på söndag. Det är så. Det påverkar oss. Det är på många sätt årets viktigaste match. Och det vore konstigt om det inte påverkar. Derby då? Hur går tankarna inför den heta drabbningen? Årets upplaga har ju en kanske annan dignitet utifrån att det finns en resultatpåverkande grej i tabellen. Att det laget som vinner matchen kommer att vara tvåa när matchen är slut. Vilket var en väldig massa år sedan det var så. Djurgården har ju, som du är inne på, gått upp några snäpp i tabellen sett till de senaste åren. Har ju inte vunnit derby sedan 2011. Om du bara blickar lite på deras verksamhet, varför tror du Djurgården har gått så pass bra i år? De har ju rekryterat väldigt sådär poänggivande spelare. Alltså äldre spelare som kommer in med färdiga kvaliteter. Och det ger ju så att säga kortsiktig effekt. Utmaningen är ju alltid att klara av övergången sen när de där spelarna ska fasas ut och man ska ta in nya spelare. Vi har sett själva hur vi har svårigheter ibland att klara av att fasa ut då ett gäng forwards till exempel som inför den här säsongen och komma in i en vår som kanske inte blir lika bra som den avslutande hösten och sen så får vi parera på sommaren och sådär. Så det är svårt och sen över tid så märks det ju om man lyckas med det där. Att man kan göra en enskild säsong eller två, det är en sak. Men att ta medalj år efter år efter år, det är något helt annat. Tycker du vi har fått se AIKs riktiga kvalitet här under sommaren? Det kom in en hel del meriterade nyförvärv under sommaren och det har funnits stunder av Sirius borta till exempel. Det blir 3-0 mot Östersund men också en del nederlag. Känner du att AIK är liksom på gång uppåt för att nå toppkvalitet? Jag tror att vi har höjt högsta kvaliteten i det vi har gjort. Däremot har vi fortfarande inte lyckats ta bort dalarna fullständigt. Så att det finns definitivt mer saker att göra innan vi kan säga att vi är färdiga med spelet i förhållande till de spelarna som nu finns i truppen. Så att det finns saker att göra, men det är därför vi har massa tränare anställda.